Hejsan hejsan, jag hade tänkt att börja med en back to school-serie, för skolan börjar ju närma sig lite. Men idag så ska vi lära oss lite pluggtips tillsammans. Det är viktigt att ha ett bra pluggställe där du inte blir störd och där det är väldigt tyst och lugnt. Förhindra saker som får dig i fokus. Exempelvis för mig så stör jag mig jättemycket på när mitt hår är i vägen och det är det enda jag tänker på. Så att då sätter jag upp håret. Och ifall ni till exempel stör er på något helt annat, ja men bort med det då så ni kan plugga. Sen tycker jag det är jättebra med kalender. Det gör mig väldigt organiserad och jag håller koll på mina grejer. Jag vet när jag ska ha mina läxor, jag vet när jag ska vara med någon och när jag inte ska vara med någon och så. Det är jättebra. Sen tipsar jag överstrykningspennor. Det gör plugget mycket roligare för mig. Då kan jag fylla i små meningar och jag kan stryka över texter som är viktiga att lära sig. Jag tycker bara det är roligare med färg helt enkelt. Post-it-lappar är jättebra. För exempel för att ni ska lära er en text lite i texten och så. Så skriver ni det på lappen och sätter på texten. Det är jättebra. Och när ni ska läsa ett speciellt kapitel i en bok. Ja men då tar ni en post-it-lapp och sätter på det kapitlet. Sen så tycker jag att det är jätteviktigt att man ska ta en paus från pluggandet så att du inte är igång hela tiden, utan du måste ta en paus, ta en litet snack, du hänger med mobilen lite och alltså bara ta det lite lugnt, sen kan du sätta igång med jobbet. Jag tycker också väldigt mycket om att ha musik på när jag pluggar, för det gör så att jag blir mer aktiv och ifall det är en bra låt liksom så diggar jag med och fortsätter plugga liksom. Musiken hjälper mig i pluggandet. Rocket high, we're burning like a fire. Yes, we're moving to the top. Sen så är flashcards jättebra. Då tar jag bara ett A4-papper. Sen viker jag bara det lite random, inte så noga. Jag vek det så att det blev 8 stycken flashcards-rutor. Och de klipper jag bara ut sen. Och där har ni flashcards. Då behöver ni inte köpa någonting. Du kan bara göra det hemma. De kan ni skriva en fråga. Man kanske ska veta vad någonting betyder. Och på andra sidan så skriver man svaret. Och det är jättebra när man pluggar. Och så tar ni fram era flashcards och tränar och tränar och tränar liksom tills ni kan dem. Det är skitbra tycker jag. Nej, men detta var mina pluggtips som jag brukar använda. Så jag är också nöjd med den här videon, så hörs vi. Hejdå!